Mikael J. Andersson. Och det börjar illa för två Ferrari River som dummar sig bakom startbilen och galopperar. Tre Bålsta Palema utmanas om täten av nummer 5 Comanche Moon, tredje nummer 4 Master Glide. 5 Comanche Moon till ledning för Joakim Lövgren är i ledning för tre Bålsta Palema. Ut i tredje spår återfinns 6 Ragazzo da Sopra. Positionen som etta i andra spår till 4 Master Glide och favorit just nu fastlås som tvåa invändigt. Som tvåa i andra spår 10 Eileron, tredje ytter 11 Mack Dragan, samtidigt som Björn Goop backar med 6 Ragazzo da Sopra 500 meter efter kilometertiden 1.11,4. 6 Ragazzo da Sopra hittade ner som 1, 2, 3, ja, nu nere på innerspår till och med 6 Ragazzo da Sopra, samtidigt som 11 Mack Dragan lämnar tredje ytter under avancemang i tredje spår fram utvändigt om ledande 5 Comanche Moon. Och Jeppson är icke blyg, redan dubbelsegare. Må hända var det här ett initiativ som Mikael Andersson skulle ha använt sig av. Förlåt, 11 Mack Dragan framme, utvändigt om ledare. Kommer han till ledning? 11 Mack Dragan får svar invändigt av 5 Comanche Moon. Varvet efter 1.12,1. Och de här båda hästarna drar undan med längder från klungan. Jeppson kom till ledning. Frågan är om det här har kostat mer än det smakat. 11 Mack Dragan i täten är drygt 900 meter från mål. Är i ledning före 5 Comanche Moon. 3 på inne nummer 3 Bålsta Palema. Sedan som 4 på inne nummer 1 Speedy Face. Ut från tredje inner nummer 3 Bålsta Palema. Då i andra ytter 4 Master Glide. Tredje ytter sedan för 10 Eileron, 4 invändigt nummer 6 Ragazzo da Sopra. Sedan som 4 i andra spår, en bra bit ner i fältet nummer 7 Tobacco. Ledande 11 Mack Dragan har öppnat 1500 meter efter kilometertiden 1.12,7. Han är på hugget och han går in i slutkurvan. Nummer 11 Mack Dragan, Carl-Johan Jeppsson som jagar V86-seger nummer 3 är i täten före 5 Comanche Moon, 3 Bålsta Palema. Sedan som fjärde nummer 1 Speedy Face. Björn Goop har lotsat fram 6 Ragazzo da Sopra, återfinns som 5:e. Med det bakom 2 Ferrari River som gör en storartad upphämtning efter galopp. Först ut ur slutkurvan kommer nummer 11, Mack Dragan. Här i ledning flera längder före nummer 3, Bålsta Palema. Längre ut 6, Ragazzo da Sopra. Det är 11, Mack Dragan som har längden till godo. De närmar sig långt ut i banan. 2 Ferrari gör ju det fantastiskt, men han hinner väl inte i fatt. 11, Mack Dragan. Det är Jeppson igen.